Hej, vill du bli ihop med mig? Ja, självklart vill jag det. Nej, men gud vad kul, då är vi ihop då. Och vi är så himla ihop du och jag. Vi är ihop, vi är tillsammans. Och alla måste se. Alla måste se. Hur himla ihop vi båda är. Håll hand på buss, håll hand på tåg. Håll handen över jävla allt. Måste hålla hand. För om vi inte håller hand är vi ens tillsammans. Tror inte det. Hur verkar de såg som gick förbi och höll handen? Jag vet inte, jag tror inte det. Ja men då går vi förbi igen då. Ja men absolut, det gör vi. Jag älskar dig så himla mycket. Jag älskar dig också. Vi hänger aldrig med våra kompisar nog mer. Kompisar nog mer. Hon är min älskling, hon är allt som jag ser. Allt som jag ser. Nu behöver jag inte titta på porr något mer. Vänta, tittar du på porr? Alltså, lite förut, inte nu längre, men förut. Men det är lugnt, jag tittar också på porr. Gör du? Ska vi titta tillsammans? Nej, det vill jag inte. Vi är ihop, vi är tillsammans. Och alla måste se. Alla måste se. Hur himla ihop vi båda är. Vi båda är. Och det hänger inte alltid med att bara hålla hand. Nej, det räcker ej. Därför har vi skaffat oss en gemensam Instagram. En Instagram. Jag älskar verkligen att du ska få oss den här gemensamma Instagrammen. Ja, men nu fattar ju folk verkligen att vi är ihop. Ja, de gör ju det. Jag älskar dig så mycket. Jag älskar dig. Vi är tillsammans och alla måste se. Alla måste se. Hur himla ihop vi båda är. Vi båda är. Och det räcker inte alltid med en gemensam Instagram. Det gör ju inte du. Därför har vi sex på offentliga platser ibland. Sex på allmän plats. Va? Vad fan snackar du om? Jag tänker bara, ifall vi har sex här så kommer alla runt omkring verkligen fatta att vi är ihop. Du är för fan sjuk i huvudet, sätt på dig kläder! Jag tänkte, ifall de inte följer oss på Instagram så fattar de inte. Alltså, jag gör slut med det, okej? Okay? Nej, älskling! Nej! Nej! Ja, alltså Victor, vad fan är det någonstans? Det är så jävla nice här. Jag är på väg, men det verkar som det blir något fel på bussen liksom. Den har stått en halvtimme nu.